Sedan urminnes tider har mänskligheten försökt tämja naturens krafter. Och i takt med att vi har lyckats så har vi utvecklats. Och vi har det i vårt DNA. Jord, eld, vatten och vind. Ja, vinden är ju en fantastisk kraft. Den används av människan sedan urminnes tider för att producera energi. Vi minns med glädje pionjärerna som startade den här branschen för många herrans år sedan. Ofta väldigt modiga och teknikintresserade människor. Jag har varit med i vindkraftens utveckling så till del att detta verket vi har bakom oss, det är det första kommersiella verket som sattes upp i Sverige 1983. Först på 80-talet, när miljödebatten tog fart, började energi- och miljöpolitiken arbeta tillsammans. Sedan dess har vi haft en fantastisk teknikutveckling och en utveckling av vindkraft både i Sverige och globalt. Idag är vindkraften det tredje största energislaget i Sverige. I århundraden genererades energin för enbart stunden. Men nu finns tekniken att också lagra den. I Göteborg bor en vindkraftsägare och medveten energimedborgare som visar att det går. Ett småskaligt exempel på en storskalig lösning. Att ett stort hus i kalla Norden kan vara helt självhushållande på energi. Att vara självhushållande är alltså en väldigt tillfredsställande känsla då. Det är varje dag när solen lyser, känns det ju väldigt bra. Men det känns nästan ännu bättre när det är en mulen dag eller på kvällen då huset fortsätter att gå precis som under dagsljus genom energilagringen i form av batterier, varmvatten och det kanske lite mer avancerade just i dagsläget men ingen hokus pokus teknik att lagra i vätgas. Vilket gör att vi klarar hela året runt. Köper ingen kilowatt från utifrån. Vindkraftsbranschen är fantastiskt roligt att verka i. Få branscher kan skryta med den tillväxttakten som vindkraftsbranschen har haft. Och idag är vindkraft big business. Pionjärsandan är borta och nu är det svarta kostymer och stora kontrakt som gäller. Vindkraften har ju också blivit en viktig hörnsten i energiomställningen och kommer vara en av de riktigt stora arbetsgivarna i framtiden. Skulle fler göra som vi gör i en stad eller en stadsdel så skulle det innebära att det blir ju ett samhälle som är väldigt stabilt vad det gäller den viktiga energiförsörjningen. För utan den stoppar allt. Vinden och vindkraften har mycket kvar att ge. Resan har bara börjat. Ja, precis. Och framöver behöver vi också tänka lite större och samarbeta globalt och regionalt för att få in mer modern energi för ett hållbart samhälle. Inte minst för att skapa en framtid för våra kommande generationer.